Var det. Tack så länge. Vi spelar det. Vi ska fortsätta med litteratur och film. Alex Schulmans verklighetsbaserade roman Bränn alla mina brev blev ju snabbt en bästsäljare och mycket älskad bok när den gavs ut 2018. Mm. I den här boken så berättar Schulman om sina morföräldrar Karin och Sven Stolpe och om den kärleksaffär som Karin Stolpe hade med Olof Lagercrantz sommaren 1932. Alla tre var naturligtvis en del av den svenska kultureliten under 1900-talet. Mm. De här händelserna satt ju djupa spår både i de konstnärliga verken och i de i släkterna det handlar om. Nu har Bränn alla mina brev blivit film och på fredag då går den upp på biograferna. Titta. Man ska inte gräva i grejer som hänt. Det sa mamma alltid. Ett bråk mellan min mormor och morfar när jag var barn. Som sedan dess varit obegripligt för mig. Minnet växer. Mormor, titta vad jag hittar. Och blir enormt. De där tar jag. Vad är det för brev? Utav huvudrollsinnehavarna har kommit in i studion nu. Asta Kamma, August. God morgon. God morgon. Vill Skarsgård, god morgon. God morgon. Det är ju premiärvecka. Hur hanterar man det? Asta, vad säger du? Ja, jag vet inte. Jag bara försöka fokusera på nervöst. Filmen. Jättenervöst. Ja. Ja. Och Bill, hur känns det för dig en sån här vecka? Nej, men kul. Jag har inte sett filmen, så jag ska få se den för första gången. Det är spännande för er. Då vet Karin något som inte du vet med filmen. Ja. Ja. Hörrni, jag har sett den. Det är okej, det är bra. Det är väldigt bra. Den här boken, Alex Schulmans bok, den blev väldigt hyllad, uppmärksammad när den kom. Du blev berörd av det här när du läste. Har jag läst att du blev? Ja. Berätta. Ja, men jag blev väldigt berörd när jag läste den. Jag satt på tåg och läste, lyssnade på en ljudbok och blev helt knäckt och satt och grät och försökte liksom dölja mig så att ingen av de andra passagerarna skulle se att jag bara knäckte ihop. Men jag blev väldigt berörd av Karins historia, av Karins öde. Och kanske framförallt den skammen som hon bär, som hon liksom går med, som på något sätt startas i det här triangeldramat och sen som följer henne resten av livet. Bill, vad tror du? Vad är det som gör att så många har gripits av den här historien? Nej, jag vet inte. Det är en, alltså, det är en som Björn Runges beskrev, det är liksom en kärleksthriller på något sätt med de här tre personerna. Och boken berättas ju i tre olika tidslinjer. Och man får följa på något sätt det som kunde ha varit men som aldrig riktigt blev. Det finns en sorg i det, tror jag. Vi ska kolla på en scen till ur filmen när ni spelar kort. Vi tittar. Nej, hörni. Det är dags att gå och lägga sig. Men ni kan väl inte sluta mitt i ett parti? Jag lägger mig. Skithand. Jag spelar bara klart partiet. Jag kommer om en liten stund. Alltså? Jaha. Nej, förresten, jag är också trött. Karin. Ja, alltså, den här scenen är ju otroligt laddad, får man säga. Alltså, jag tänkte på det du var inne på förut, Asta. Alltså, både Sven Stolpe och Olof Lagercrantz har ju bearbetat den här historien i sina respektive livsverk efter det här. Men Karin då, som ändå är huvudrollen här, hon är tyst. Hur fick du fatt på henne? Ja, alltså, hon finns ju inte. Alltså, hennes version av den här incidenten eller av hennes liv eller av det som hände finns ju inte nedskrivet någonstans. Det finns ju dagböcker från Olof och det finns romaner och Sven, men hennes version finns liksom inte någonstans. Så på ett sätt var ju det också en tillgång till att jag kunde faktiskt få lov att fantisera och liksom relatera till mig själv och försöka göra min helt egen
bild av Karin. Mm. Och hennes, ja. Jag tänker, du har ju ägnat dig väldigt mycket åt teater tidigare, film. Och du har gestaltat just det subtila. Mm. Det var jättesvårt. Ja, ja. Ja, verkligen. Det är ju, men hon är ju också väldigt, liksom, i många situationer nästan paralyserad. Mm. Att hon säkert känner väldigt mycket och det sker nog väldigt mycket inom henne. Men att hon nog upplever att hon har ett väldigt litet utrymme att uttrycka sig. Så att konflikten finns ju i henne. Det finns ju många starka scener i den här filmen, men en nyckelscen upplever jag är... Vi ska inte spoila för mycket nu, naturligtvis, men Sven Stolpe gör en offentlig läsning där Karin blir utsatt. Bill, vem är han i det ögonblicket, skulle du säga, som person, som man? Ja, han är väl någon slags bödel, tror jag. Så att han... försöker väl göra den här tillställningen. Det är en otroligt förnedrande scen som han på något sätt njuter av att få sätta Karin i den här situationen. Mm. Ja. Vilken utmaning var han att gestalta för dig? Det var en otroligt spännande karaktär. Dels boken, men sen så också att det fanns att den riktiga Sven, att man kunde försöka gräva så mycket i honom också och försöka förstå honom. Och för mig så var det väl det viktigaste att hitta människan bakom myten lite grann. Och göra min som liksom, ja, försöka förstå honom och även försöka empatisera med honom. Det är det som är mitt jobb egentligen, att empatisera. Så att jag måste ju förstå vem den här människan är egentligen, mer än någon slags karikatyr. Mm. Vad var det du tog fasta på? Oh, gud, jag kommer knappt ihåg, men det var så mycket grejer. Jag kommer ihåg att jag läste Dödens väntrum och en annan bok som han skrev som heter Feg, som var precis under den här tiden, de här åren. Och det var liksom som att få titta in i hans sätt att tänka på och se på världen just 1931. Att gestalta vrede, hur gör man det så att det landar rätt? Jag vet inte. Men du gör det? Nej, men det med hur man gestaltar det, man får, för mig så är det alltid som ingången, för jobbet är att hitta karaktären och förstå karaktären, och sen så scenen är det som ger det. Och så om man jobbar med så här fantastiska skådespelare som Asta, så blir det ganska lätt liksom. Och Björn också, Runge, vi hade väldigt kul tycker jag, trots materialet som är väldigt tungt. Och väldigt stort fokus på relationen också, och dynamiken i relationen. Tycker och, jag. Ja, och det... att göra den sann på något sätt. Jag tyckte att det var väldigt fint att ha dig där också. Att vi var tvungna att förstå varför de här människorna var fast i varandra trots allt. Och precis, att det kanske fanns någonting som gjorde att de var medberoende av varandra trots allt. Ja. Men en sak, så vi pratade om Karins karaktär där, och hon var ju ändå, för hon glimtade ju till i sin yrkesroll. Det tyckte jag var så häftigt. Hon var ju översättare. Mm. Och det kändes som att hon var hade en otroligt liksom, modern attityd till yrkeslivet också. Var det någonting som du tänkte på, eller? Nej, kanske inte just den biten faktiskt. Men jag tror ju, alltså där när filmen utspelar sig, så håller hon ju på att översätta. Mm. Och hon, det känns, jag tror att jag hade min bild av henne var i alla fall att hon gick väldigt mycket upp i det och var, tog fasta på det. Ja. Mm. Och sen så hände den här otroliga sommaren 1932 mellan de här tre unga personerna. För det tyckte jag var så roligt med filmen. Jag satt och räknade hur gamla ska ni egentligen vara. Så och ni var bara lite över 20. Ja. Men det var liksom en... Ja, det är en annan tid. Verkligen. Och så fantastiskt. 25-åring. Gestaltat utav er. Hörrni, stort tack. Superfint att ha er här i studion den här morgonen. Och Bränn alla mina brev går upp på bio. Den här veckan kan man titta på det. Fredag. Tack så mycket. Fredag. Tack så mycket. Tack. Nu är det dags för nyheter.